Fiskefolie kan vi alla, tror jag. Tricket är väl att komma ihåg att smaksätta den och krydda ordentligt. In med en bit filé av någon vit sort. Salt. Ganska rejält med salt. Peppar. Pressa över lite citron. En rejäl klick smör. Nu är tricket att man viker in kanterna här lite. Så att det blir en liten, ett litet badkar. Så häller man på en skvätt vin. För då kommer fisken ånga där i. Sen är det paketet klart att vika ihop. Och så brukar jag göra när jag gör foliepaket att jag kör tillbehören bredvid. Och just potatis går utmärkt att köra i folie om man har lite vatten i paketet. För då ångar de. Om du inte har vatten i paketet, då blir de som bakade och då tar det mycket längre tid. Lite salt, lite smör, lite dill i paketet. Och så börjar du med att lägga på potatispaketet för det tar längst tid. Grönsaker går ju också alldeles utmärkt att köra i foliepaket. Idag tänkte jag ha broccoli. Ta bara broccoli på foliet. Lite salt. Eventuellt lite smör. Vik upp till kanterna. På med lite vatten så ångar broccolin i där. Och vik ihop. Nu har mina potatisar varit inne här i grillen i ungefär 10 minuter en kvart. Och då kör jag in grönsakerna och fisken så blir allting klart samtidigt. Då är det klart här. Folie blir aldrig riktigt varmt så det kan man ta med fingrarna. Och så häller du den här härliga såsen från fisken över.